Welcome to my crib. Well, thank you very much. Här är det packning, ser jag. Kartor, kompass och grejer. Fan, seriöst. Ja, men kartan är ju dock fel. Det här är i alla fall en karta, det är 50% rätt. Men hur ska man lägga upp maten? Bara så här. Så här. Ska jag typ kolla upp i kameran? Ja. Vad fan ska jag hämna någonstans? Jag vet inte. Testa lite olika poser liksom. En glamorös. Hallå? Hallå, Blom. Läget? Det är fint. Jag sitter här med Lovisa och Sofia. Tjenare! Hallå! Hallå, ja. Har du kollat några prognoser? Ja, det ska ju blåsa satan. Framförallt, vad blir det? Natten till, ja, i övermorgon eller något sådär, va? Västlig, nordvästlig. Och det är ju den här dalgången jag hade tänkt på, den är ju inte, den är helt enkelt inte lämpad för det. Icke försvarbart att dra dit med 20 hundar och er. Mm. Nej, förstår. Tycker jag. Nej. Nej, men det är du som kollar shotsen där. Jaha. Ja. Så vi söker oss mot mer låglänt terräng, gissar jag. Skogslandet. Ja. Ja. Nej, men Almdalen. Har någon varit där förut? Jag har varit där och plåtat faktiskt. Jag gjorde ett reportage om dem. Jag var där nästa vecka. Det är ju jävla liksom påtaglig vildmarksfeeling där. Jag tror ni kommer gilla det. Ja, med hundspann så är det ju, det är ju drömlandskap. Men vad bra. Det ser ut att bli sol i alla fall. Toppen. All right. Då ses vi imorgon. Fan vad kul. Ja. Hej. Hej. Det lät ju jävligt. Time to go! Äntligen ska vi iväg på äventyr. Det blev tyvärr inte plan A. Vi är på plan C. Men det kommer nog bli jävligt kul ändå. Oj. Nu kör vi. Helvete vad peppade de är. So basically this line right here, when I pull this, it's like starting the snowmobile. There's no turning back. Kind of nervous to be honest. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight light bows, unaware of where my heart would flow. I was waiting in the undertow. Last, we have arrived. Hur känns det då? Jo, det känns bra. Men jag har inte gjort mycket över det här jobbet, om vi säger så. Det är de här små legenderna som har dragit alla människor grejer ända ut hit. Det är helt galet. Sun is shining and I'm feeling good. First screening of the trip. Ja, hur känns det då? Att David har långa ben, så känns det. Han har långa ben den där Davve alltså. Nu är vi ju uppe i rännan. Det är väl typ här vi kommer åka ner imorgon vid granen där, va? Ja, jag tror det. Hallå! Almost at the top on the first afternoon recon trip. Unfortunately the sun I think just left us for the night. But we'll see much can happen here in Jämtland. Isn't that right, David? Yeah, I was not somewhere there. You hear the dogs at the camp behind us just howling. And we're gonna go check out a couloir that we can hopefully ski tomorrow morning. It's just around the corner here.
down there is the couloir, going kind of diagonally below us into the void. Big cliff. Hopefully tomorrow the sun will make the snow a little bit softer because I think it's going to be crusty, but then it's going to be gravy. Vi åker hem till campet då. Tar en middag. Yeah! Rolig skog ju. Ja, den där, alltså, den där på puder då. Ja. Oh ja. Ja, det är dags för nästa äventyr. Coola rännan. Vi ska bota upp och sen bara köra ner helt enkelt. Varför åker vi inte in från toppen? För att man måste passera en annan ränna på vägen. Och om du typ ramlar där, då är det kört så att säga. Då kommer du få en skön raka vägen ner stupåk i fel ränna. Låter rimligt. First time I'm using crampons in Sweden, I think. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Alltså, lite så nervös, men jag ser inte att det är något problem att inte komma ner, liksom. Woo. Past the crux. And we're going up to the top. Day 2, Almdalen, and we are bootpacking the, well, what is it, the most classic couloir in Almdalen? Yeah, most obvious one. Beautiful in here, look at these big walls, and they're, yeah, snow's a bit warm, but it should still be a fun ski. Ser du min skärm på GoPro? Ja, då är det bra. Är ni redo för Lovisa? Ja! Okej, nu är vi på 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dropp! Yeah. Yeah, a really good thing.
det. Det var jävla fint det var där uppe. Ah, high five det gänget. Ah! Almdalen Classics. Ja. Och jag kanske var första tjejen. Ja, jag tror det är det. First female descent. Lovisa Rosengren. Oh, thank you. David Kantemann. Eldarnas kung. Kan inte bli bättre. Känningen. Jo, om det blir bra skidåkning imorgon, då blir det bra. Det blir grymt. Det blir jättebra. All right. Right. God natt då. God natt. Sov gott. Ja, detsamma. Jag hoppas man inte kommer frysa. Dog one, good night. Dog two, good night. Dog three, good night. Good night, dog four. Good night, dog five. Good night, dog six. Dog seven, dog eight, good night. God natt på er. Ja, god natt på er. Ja, god natt på er. Alla hundar måste man få säga god natt till liksom. Hemma med. Är det så? Ja, Julia hatar det när jag har varit på krogen och kommer hem sent med taxi, vet du. Då går jag ut i hundgården och går runt och snackar med dem. Titta! Mm. Har gjort en egen liten bädd. Ta oss runt vårt lilla kryp in då. Så här, klockan 10 en måndagkväll. Vad händer här? Laddningsstationen, magic bag, mat, tandrum, kläder, elektronik, badrum, säng, säng. Ja. Okej, vi ses imorgon då. Jag tror det. Okej. Big day. Godnatt. My name is Niklas Blom. I have dogs. I had dogs around me my whole life, but I had sled dogs the last 10 years. As a business, just the last 3 years. But if we didn't have guests, I prefer to call them guests instead of tourists, I would have dogs anyway. So. Or you would have me. Are you recording? Take one. I love. Take two. Take three. I love dogs. And all these dogs, I don't know if you see them from yes. here. They are like my babies. They are. Most of them are born at River Lodge Huskies and are our own breed. And they all are like what we call long distance breeding. Mm-hmm. And that means that we compete with them. And they are like top athletes, both in the heads and physical. And they are also a part of our family. Mm. So we only have 25 dogs, which means that I don't want to have more dogs, because 25 dogs is a good amount where I can have a good relationship with each dog. Basically, I encourage good behavior and ignore bad behavior. And spoil them a lot. With meat, massage, what you call chiropractor? Chiropractic? Back doctor that comes. One dog is loose. Well, he's the king now, but he don't know where he's gonna run. Because he don't want to run from the pack. Oh, look at him. No, to have this amount of dogs is so much hard work. But it's fantastic. Mm. I love it. I cannot live without dogs. Time to go dog sledding and hit the next mission. Nu filmar jag. Nu kör vi, hörni. Okej. Ha så kul.
wind up here above the tree line, and we're up hunting for some powder pockets after your last night's snowfall. And you know, David, true to form, always finds something exciting on the mountain, and he found a new couloir up here that he is about to put on a straight line show for us. He's a crazy man. Right, vi hittar nyrön här på K-klumpen. Ser ut så här. Nej, det tog ju. Jäkla bra alltså! Vilken dag! Vilket härligt avslutningsåk! Ja, verkligen! Åh, oh, wow! Den står och kör vi den där! Ja, helt klart! Kan du kolla på den nu? Billy Goat in på någon jävla vis, sen är det en straight line där nere över lite stenar och grejer. Det sjuka är att det går en ramp hela vägen, den kan gå ovanför. That's a wrap! Jajamän! Jajamän! Boom! We're done! We're out! Over and out! Over and out! Yeah!